Så mäcker jag på här. Ja, uppföljande. Om du testar det. Lite tillägg bara då. Jag är ju utbildad elektriker. Och just i svagström. Så att jag är ish behörig att mäcka med elen. Man ska ju passa sig med det där batteriet. Alltså. Det är ju jävligt kraftfullt. Alltså. Och börjar man koppla, fulkoppla det där batteriet utan säkringar. Då kan det ju bli risk att det både brinner och smäller och allt möjligt. Det är ju avsäkrat också i batteriet. Så att det är liksom... Det är ganska bra det här. Men gör man egna dragningar härifrån, du kommer inte via. Ja, det är bra att ha extra säkringar. Och det är det jag har på mina grejer här i alla fall. Så det är bara en 48 voltare som går upp härifrån. Landar in under den här. En liten sockerbit där då. Och sen så går det vidare till diverse converter, 12 volt där och så vidare. Så nu har jag kopplat in den här nya kabeln på en på 48 och den drivs på 12 volt där ändå. Så det är tre kablar. Så att den här ska jag väl kicka igång nu då. Vi kan väl pröva helt enkelt. Eller premiära. Oj. Det är lite meckarverkstad här nere. Får man in den. På mig. Den är riktigt ner. Där går baklyset. Just det, den har jag bytt ut i vanligt standard cykellyset. Så att med en tracker i helt enkelt GPS va. Ja, nu verkar jag kicka igång. 54,6 volt. Och det stämmer med voltmätaren här. Kan man se, man behöver kalibrera den då. Ska vi se, drar vi det på volt. Så ska vi se om vi avancerar den. Där! Och sen ska jag in med mina tåtar här då. Det är svårt att göra allting på en gång här. Vill inte kortsluta någonting i onödan här. Det är dumt. Nu är det på växelström. Så då. 54,4. Och där har vi 54,6. Ja, kanske behöver kalibreras lite med det. Ja, 54,5. Så att, ja. Den får nog vara så. Har man lite att gå på i alla fall. Så att nu har vi bara smacka ihop alltihopa. Just det, tutan. Vi ses. Torsdag.